Vad menar du? Edgar Ransom. Den unge vite mannen som reser omkring med en ung svart man som råkar vara av intresse i mordet på en federal åklagare. Du har skyddat en person som är på rymmen från rättvisan. Hur kan det komma sig att en före detta polis går att bli inblandad i sånt? Jenkins och Collins hade anlänt till Keys bostad i trailerparken strax efter 10. Collins hade påpekat att det verkade konstigt att sjukanmäla sig och sen göra ett gripande i fallet Joseph. På det här sättet kunde de fullt sanningsenligt hävda att de hade följt upp en ledtråd som Alessio hade vidarebefordrat till Collins innan han dog. Men Jenkins glömde alltid hur lång tid det tog att köra de 200 kilometrarna som det var mellan Baltimore och kusten, också under lågsäsong. Den första timmen flög förbi och man kände sig kaxig. Men sen kom 404. En lång, mörk sträcka, en tvåfilig väg där en enda envis bonde kunde tvinga ner medelhastigheten till 70 kilometer i timmen. På kvällen kändes landskapet öde och kusligt. Den sorts miljö där folk bröt ihop i skräckfilmer. Och Collins, som annars var så djär, verkade ovanligt återhållen bakom ratten. Och det kom sig förmodligen av alla gånger han hade blivit stoppad av polisen bara för att han var svart bilförare. De kunde ha gett sig iväg tidigare. Men Jenkins ville göra det hela rätt, gå igenom alla procedurer som de senare skulle hänvisa till. En lögn mindre att hålla reda på. De hade till och med åkt förbi Gabes hus, fast det strängt taget var onödigt. Trots allt hade Gabe redan sagt allt de behövde veta. Namnet på kontakten, bostadsadressen i Delaware, ja, de var nästan ute vid Bay Bridge när fittan ringde. Plötsligt redo att samarbeta. Och Jenkins hade gått med på att träffa henne eftersom det var enklare än att förklara att han var på väg ut ur stan. Hon skulle inte vara den första träffen han uteblev från.